Greppa benen, Micke! Greppa benen!
sätt upp, jobba flippen! Jobba flippen en gång bara, sätt upp och dra höfterna, kom igen! Sätt upp där, ja, så. Kontrollera huvudet så. Ja, ja, en gång till. Helt rätt. Helt rätt. Tryck ner huvudet. Ligg ner flippen, jobba flippen! Winner by technical knockout, 2 minutes, 24 seconds into round number 2. Puppy!